sjunga en låt som heter Jack the Ripper. Och det ja! Ja, men vänta nu här, för alltså det är ju då en politisk satir. Det är överdrifter, det är grova påhopp. Så att jag föreslår då att ni tar fram papper och penna allihopa och antecknar medan jag analyserar och plockar sönder lite grann den här texten. Jack the Ripper var en mördare och våldtäktsman som härjade i London nattetid i förra sekelskiftet. I den här texten som då innehåller en massa politiska påhopp, grova överdrifter, så finns orden mördare och våldtäktsmän och kidnappare. Det kanske är att ta i och kalla alliansen för mördare, men kidnappat har de gjort, det är inte sant. De har kidnappat orden. Va? Nu får ni vara med och bua här lite. Det nya arbetarpartiet, va? Bua. Det är ren kidnappning. Och den nya välfärden också. Ren kidnappning. Vi får passa oss till nästa valperiod så de inte kidnappar ordet solidaritet också. Passa oss väldigt noga. Den nya solidariteten vill vi inte se på Moderaternas valaffischer. Och mördare kanske inte är så överdrivet. Vi vet ju hur det har gått för väldigt många utförsäkrade runt om i Sverige. Som alltid när det är politisk satir så finns det ett allvar i botten. Och det gör det i den här låten också. Nu kanske ni identifierar en känd person bakom mig här. Nämligen vid tamburinen Leif Pagrotsky som vi hoppas är... som vi hoppas då ska bli vår nästa kulturminister. Enda anledningen till att vi fick snika oss in på den här tillställningen, det var att vi tog med honom på tamburin. Så nu, kära publik, varsågoda, Jack the Ripper. Men först ska jag säga, vi kör nere på trädgården. Fredagar och lördagar hela hösten. Så vill ni ha mer politisk satir och grova överdrifter, så är det bara att ta sig in på trädgården. Ikväll till exempel. Och nu, kära publik, Jack the Ripper med Nationalteatern. Han slipar sin kniv, sen tar han ditt liv. Jack Ripper, Jack the Ripper, det går en mördare lös. Och Jack Ripper, Jack the Ripper, Jack the Ripper, det går en mördare.
Rock and roll.